Där, då har det blivit dags att välkomna Sverker upp på scen. Och han ska prata om oss här inne. Nej, men han ska prata om svenskars attityder till klimatpolitik. Så det ska bli väldigt spännande att höra. Och han är den sista talaren innan vi sätter igång med frågestund. Varsågod, Sverker. Tack så mycket. Hej alla. Kul att ni ville komma och lyssna på mig. Jag ska tala om attityder till klimatpolitiska åtgärder. Men framförallt betydelsen av acceptans för klimatpolitiska styrmedel. För att komma dit så behöver jag säga några andra saker innan dess. Om jag kan byta bild. Så det är helt riktigt som Anders säger att vi behöver förändra våra beteenden och att politiken många gånger är dåliga på att hjälpa oss på traven. Likväl så behövs politiken för att vi ska lyckas med det här. Av flera olika skäl vi kan prata om efteråt så finns det lite inbyggda mekanismer som förhindrar att de flesta av oss kommer att ändra beteende frivilligt. Särskilt ju mer storskaliga utmaningar det är som vi ska bidra till att undvika. Och därför behövs politik och det behövs politisk styrning. Och den här styrningen kan ske på lite olika sätt. Så man kan ha... Man brukar skilja mellan morötter och piskor. Vi kan locka individer att ändra beteende eller vi kan piska individer i rätt riktning. Och när det gäller båda de här varianterna så kan man både använda sig av mer juridiska legala styrmedel, förbud till exempel, hindra oss att göra saker. Eller man kan använda ekonomiska styrmedel antingen för att locka folk, göra bättre beteende billigt och försöka motverka dåligt beteende genom att ta betalt för det. Till exempel i form av miljöskatter. Helt enkelt ta betalt för de kostnader vi gör upphov till i våra beteenden. Och man kan också tänka sig mer informativa styrmedel. Att vi får en reklampamflett, eller inte en reklam, men en informationspamflett i brevlådan. Och somliga hoppas då att det ska räcka för att vi ska ändra på oss. Och det gör det sällan. Det möjligen ändrar sig en och annan. En annan viktig aspekt är att man kan ställa olika krav på de här styrmedlen. Så ett vanligt krav är att vi vill att de ska vara så effektiva som möjligt. Så verkningsfulla som möjligt. Helt enkelt att inför man styrmedlet så kommer vi att ändra på oss. Och det är klart att då är något sånt som förbud eller kanske dödsstraff eller någonting annat är ju väldigt, väldigt verkningsfullt om man lyckas införa det. Men det har visat sig att många av de här mest verkningsfulla styrmedlen, mest effektiva, är samtidigt väldigt kostsamma för samhället att se till att de efterlevs. Så därför har våra kära ekonomer igen, som vi hänvisar till, de har också infört kravet på kostnadseffektivitet. Att vi ska få till styrning som kostar så lite som möjligt för samhället att upprätthålla. Och då blir sånt som skatter väldigt, väldigt bra. För tar vi koldioxidskatten på bensin till exempel. Det enda man behöver göra för att få det genomfört är att man ber mackägaren ändra priset på pumpen så är det klart. Superbra. Och vi i Sverige var bland de första länderna i världen att införa den typen av styrmedel. Och nu 30 år senare så kan man visa att det har haft avsedd effekt. Vi har fått ner utsläppen långt ifrån tillräckligt, men det fungerar ungefär som ekonomiska teorier och ekvationer säger. Men lik förbannat är det ungefär lika många länder som har sådana här skatter idag som på 90-talet. Hur kan det komma sig?
Vi vet att det funkar. Vi har alla världens länder har skrivit under Parisavtalet. Man vet att man måste få till beteendeförändringar. Och så vill ingen ha de här optimala, perfekta styrmedlen. Jo, för folk hatar miljöskatter. Det är kanske lite häftigt uttryckt. Man tycker väldigt illa om miljöskatter. Av flera olika skäl. Så ska man få ett sånt här styrmedel på plats så måste man se till att det upplevs som så acceptabelt som möjligt hos oss medborgare. Det för mig till min andra del. Hur får vi människor att acceptera miljöpolitiska styrmedel? Ett viktigt sätt är att först ta reda på vad är det för faktorer som gör att människor uppskattar eller inte uppskattar sådana här styråtgärder. Och det har vi ägnat oss väldigt, väldigt mycket åt. Kanske galet mycket tycker mina kollegor, men jag tror det här är viktigt. Vi har gjort en sammanställning, en gigantisk studie där vi har ställt samman det mesta vi har hittat kring acceptans för klimatpolitiska styrmedel. Och då hittar vi några faktorer som sticker ut. Så en sak som spelar roll är om man litar på de beslutsfattare som ska genomföra styrmedlet. Det är viktigt. Så ju lägre förtroende vi har för politiken, för beslutsfattare, ju mindre sannolikt att vi accepterar. Klimatoro, också väldigt viktigt. Ju mer oroliga vi är, ju mer troligt att vi accepterar. För det tredje, om vi tror att styrmedlet är verkningsfullt, effektivt. Vi tror att inför man det här, då kommer det att bli bättre. Så ökar det också sannolikheten. Men den avgjort viktigaste faktorn vi har hittat, det är om man upplever ett styrmedel som rättvist eller ej. Eller snarare mer exakt, ju mer orättvist man tycker ett styrmedel är, ju mer troligt att man kommer att vara emot det och också aktivt vara motståndare mot det. Så upplevd orättvisa är en väldigt viktig drivkraft. Och det kan vi se liksom i debatten när det gäller koldioxidskatter till exempel. Ja, men det drabbar ju de som tjänar minst. Det drabbar oss som bor på landsbygden mer än i städer där man har korta resvägar och där det finns kollektivtrafik jämfört med ute på landsbygden. Ta med i detta. För det här är en otroligt viktig, inte bara signal men också en potentiell byggkomponent att använda för att designa framtidens klimatpolitik. Hur kan vi genom att kombinera olika styrmedel göra att vi liksom neutraliserar den här upplevda orättvisan? Till exempel genom att betala tillbaka intäkterna från skatten, att kanske höja priset på bensin men sänka priset på någonting annat som är viktigt i ett hushåll. Det här har man testat i en del länder och det fungerar ganska bra. Men där man inte har testat det utan bara tryckt ner en koldioxidskatt i halsen på folk, då blir reaktionerna gula västar, upplopp och kraftfullt motstånd. Vilket ju politiker absolut inte vill mötas av i sina politiska förslag. Så jag tror att tänker man kompensation och tänker man kombination av styrmedel så öppnar sig en helt ny värld för möjlig klimatpolitik. Tack så mycket.